Hej, nu tänkte jag visa er vad jag köpte från Glossybox. Gott, fast det var ett tag sedan. Men jag visar det ändå. Först var det med den här. Och han har jag ju köpt hans första palett. Den här är lite glittrig. Låg in sån. Sen ser den andra ut. Lite mer matta, men visar lite glitter ändå. Man kunde köpa så här paketgrejer. Så då fick man med den här också. Lite så här pride-aktiga grejer. White Pride. Jättefina. Part of the Rainbow. Sen är det en massa olika glittiga grejer. Prismi. Oh, det är jätteglittrigt. Oj, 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 vad glittrigt det blir. Nu blev jag jätteglittrigt. Och sen en annan. Stormy. Lite mer. Ja. Nu var den. Tuppen. Nu var lite mer lila hållet. Jag tror plastet sitter på det andra locket. Om jag inte minns. Nej. Ja. Och sen är det Laho Chaser, en lite glitt guld, nej guld vad säger jag, blå glittrig, jag tror det blir glitter överallt känner jag, det har redan blivit glitter överallt. Misty Morning, lite mer också lila blått kanske. Och sen sista. Pore Liners Freedom. Så det är svart och vitt. Ja, det var allt från denna video. Hoppas ni tyckte om den, så hörs vi. Hejdå!